då är det dags att spela in lite mer på den här. Det som hände sist, det var ju att vi körde 135,3 km i timmen här för mig. Jag är inte nöjd med det, jag vill nå högre än det och jag bör kunna nå högre än det med de här grejerna. Men jag har bestämt mig för att jag ska ändra på en grej och det är den här pipan här. Den ska få åka på hyllan och den ska ersättas med en pipa som jag bygger själv. Det är inte min egen ritning utan det är en annan person som har räknat den här pipan. Den har visat sig ge ganska bra effekt på en Tofast 100 cylinder. Den är uträknad och optimerad i Mota X. Så ja, jag ska byta ut den i alla fall mot en hemmagjord, men jag har ingen hemmagjord ännu så jag måste bygga en. Så vi gör det. Varje gång när jag har byggt en pipa hittills så har jag tänkt att jag måste köpa bättre grejer till det. Jag ska inte säga att jag är bra på att bygga pipor, men att ha rätt verktyg kommer ju i alla fall underlätta. Så jag har köpt lite grejer nu som jag tror kommer göra det här mycket lättare. För att om det är lättare att göra så kommer man göra ett bättre resultat. För att jag orkar inte hålla på och tjorva. Jag tänker alltid att jag ska göra en jättefin pipa. Det ska bli fina svetsar. Jag ska inte nöja mig med något halvdant. Fast sen blir man less halvvägs igenom när man har gjort om en bit typ 5 gånger. Jag har köpt en sån här bänkplåtsax. Jag tror inte att jag kommer använda den till det här projektet, så jag vet inte. Men det kan vara fint om man ska klippa en längre bit som ska vara rak, tänkte jag. Och jag har behövt en sån här flera gånger förut. Så nu köpte jag en sån. Jag har aldrig använt en sån här förut. Närmast jag kommit var att jag såg att vi hade en sån här på träslöjden när man gick i mellanstadiet. Men vi fick aldrig använda den för att vi var väl säkert för dumma. Det kanske var bäst att man inte fick. Men jag såg heller aldrig läraren. Det var ingen som använde den. Den står bara där. Och jag tyckte den såg frän ut då. Men nu har jag i alla fall köpt en egen. Sätter den åt det hållet kanske. Vi prova med en bit 1,2 mm plåt. Jag har ju inte skruvat fast den här så den är ju lite vinglig. Ja, den biten blir i alla fall som den blir. Men den här, den är ganska rak och fin. Just på slutet så har den krökt till hörnet. Men det kan jag leva med. Nu måste jag bara hitta ett hörn att ställa den här i. Och sen kommer jag aldrig mer använda den igen säkert. Men nu har jag den i alla fall. Till när jag väl behöver den. Det här är ju inte ett hörn, men det får väl duga. Nästa grej. Vad kan det här vara? Jag tror det är mina magneter. Vad är det här? Jag kommer inte ens ihåg vad jag själv har beställt. Så det är lika mycket överraskning för mig. Jag vet lite grann i alla fall. Vad är det här? Det här är ju de som jag ville ha. Det här är någonting som jag tror kommer underlätta väldigt mycket. Det är, ja, de var olika storlek också. Det är svetsmagneter. Så om man ska svetsa ihop 2 plåtbitar, de konerna som jag bygger pipan av, och så vill jag ha den att stå i en viss vinkel, så är de här ställbara. Sitter den så kan jag hålla den väldigt enkelt. Och den stannar. Och den stannar ju liksom så som jag ställer den. Det är ju svårt att hålla den här precis så här. Särskilt om man får en liten glipa och så ska man gå in med svetsen och punkta ihop dem, så är det lätt att bara blåsa bort kanten och så måste man göra en ny bit. Så de här kommer nog hjälpa mycket.
Det jag har läst om dem på recensionerna, det fanns några olika sådana här att köpa och vissa hade 1 stjärna, andra hade 5 stjärnor. Jag tror den här hade 4 eller 5 stjärnor i betyg. Det jag har läst om dem är att man får inte ha de här på någonting som är riktigt varmt. Så man kan ju inte ha det här på och så helsvetsa den och låta den sitta här, för då kommer magneten släppa. Så bara punkta ihop med de här, men det var det som var planen ändå. Och så kom det några som var större också. Den sitter hårt där. Det här verkar vara riktigt bra. Och om magneterna lossnar då JB weldar jag väl in dem eller någonting, jag vet inte. Nu hittar jag på någonting. Men de tror jag kommer vara riktigt bra. Just den här är från Stronghand Tools, står det här. Ifall någon vill köpa likadana. Jag tror det här är limstift som jag tänkte använda till att fästa pappersmallarna. Vilket jag kunde ha köpt lokalt, men det är väldigt lätt att bara klicka i dem i kundvagnen när det ändå är fraktfritt. Vad är det här för någonting då? Det här. Se där. En sån här jag tänkt att tillverka jättelänge och nu såg jag en som kostar typ en 100-lapp eller något sånt. Så tänkte jag att nu är det dags. Och det är perfekt för en magnetfäste, så den fäster jättebra på den här på bordet här. Magnetic Grasshopper. Den här är väl någonting jag har köpt nu, även fast jag inte behöver den precis nu. Det är också en sån här som är magnetisk. Som man sätter fast så här. Och så om jag nu ska svetsa fast någonting. Nu ska väl den där sitta runt så här, tror jag. Det vet jag har aldrig använt en sån här. Den här fjädrar ju neråt. Så den kommer hålla fast om jag vill ha någonting att sitta här på. Men jag kommer inte in kanske med en svetstång runt. Den ska vara mitt på en stor plåt. Då kan man klämma fast den med den här. Så det är som en bra tredje hand. Här har vi någonting. Lite pennor stoppar jag ju med i varukorgen. Det stämmer. Plåtsaxar. Jag letade på nätet efter just såna här plåtsaxar. Inte specifikt från det här fabrikatet. Men sån här modell. Och jag ska visa varför. Vissa här kanske såg när jag byggde min förra pipa. Det här överliggande röret. Och då provade jag att använda de här. Men till slut så gav jag upp med dem. Och så körde jag med rondell istället. Det finns den här som står R på. Den är för att svänga höger. L för vänster. Och sen finns det en som är till för att köra rakt fram. Men problemet med de här. Den här till exempel vänster. Det är att när plåten kommer in hit. Om jag vill klippa en lång bit. Då kommer plåten bottna här. Plåten kommer gå mot här. Och så bottnar den och så måste man få den att åka upp. Så där. Och är den på andra sidan, då får den mot den här. Så båda bitarna kommer ju bli deformerade. Och så måste man räta dem sen. Och så blir det ju såklart tungt. 1,2 mm plåt som det här är till exempel. Nu har jag inte tänkt att bygga en pipa av det. Men att man ska försöka få den att ena ska uppåt och andra ska neråt. Så ska man in med saxen. Det blir inte bra. Så då såg jag en annan som bygger pipor på YouTube. Som inte jag kommer ihåg namnet på exakt just nu. Han visade att man ska ha såna här. För att om man kollar på hur de här är utformade. Så kommer plåten gå rakt förbi här och ner. Så man kan klippa hur långt man vill. Utan att det blir ett problem. Så jag tror att de här två kommer vara det som jag har mest nytta av allt det jag har köpt. När jag ska göra det här. De här och magneterna. Vad är det här för någonting då? Där har vi en flärp. Jag har beställt några avgasfjädrar som jag kan behöva. 2 bränslekranar för framtida bruk. Och varför jag beställde det här egentligen var för att jag behövde ett 45-tandat bakdrev. Och jag såg inget på Two-stroke så jag beställde på skoterdelen och det passar bra för de har ju allt det här.
Först och främst det jag tänkte göra här, jag har ritat upp lite så jag ska kunna förklara lättare. När man räknar en pipa, så då räknar man ju, man får en rak pipa, ser ut så här, och den är räknad från cylinderväggen. Så kolven är här, porten kommer ut, och där precis, alltså dikt an mot cylindern, där tror ju datorprogrammet, eller där säger datorprogrammet att pipan börjar där. Om jag tar den här stosen och lägger här, och sen skjuter jag ut min pipa så jag börjar med den här istället, då är ju pipan typ 35 mm längre. Så då har jag ju räknat ut en pipa och sen har jag gjort en annan pipa egentligen. Så det jag har gjort nu är att jag har tagit ritningen på pipan och så har jag tagit med den här i beräkningen. Så den första biten, första konen, eller ja, första lilla biten av headern, den har jag räknat så att jag ska svarva den här konisk invändigt för att möta den. Eller för att, ja ni förstår. Så invändigt, nu har jag inte ritat invändigt här, men invändigt så kommer den här alltså bli, den kommer vara konisk, så den kommer gå in mot mitten. Med någon grad, jag minns inte exakt nu hur mycket det är, jag har skrivit ner det. Problemet här är att, jag undrar om det syns så bra här nu, men den är inte rund den här. Utan på Tofast så ser porten ut typ så här. Den är platt högst upp. Och det vill man matcha. Jag vill ju inte ha det här hålet runt och sen kommer den kanten i cylindern. Och man vill inte heller slipa bort den kanten här i cylindern. Han som har räknat ut den här mynningen till Tofast, han är nog säkert bättre än mig på det här. Så jag ska inte vara mixtra med det där. Jag har hört från andra som är duktiga på det här att man vill ha den där, den tar man inte bort. Så det jag har gjort är att jag har mätt in hit ungefär hur lång den här lilla notchen här är. Räkna ut att den är, jag tror det var 8 mm ungefär, jag har gjort den lång hit i. Och då blir det alltså ungefär där. Och så kommer den gå koniskt ut så här. Det här, nu är det jättefel dimensioner här, men skitsamma. Det här kommer jag inte röra, utan jag kommer svarva det här. Och så som jag gör nu då, det är att om den ska vara 30 här och 35 här exempelvis, då har jag bara gjort så att den blir 30 här och 35 här. Så det är lite annan vinkel i den mot vad pipan vill ha. Men diametern vars konan börjar är samma. Och då går den i en lite annan vinkel här. Den möter första konen på pipan jättefint här. Och så, ja, då börjar pipan. Det är bästa kompromissen jag kan göra egentligen här. Så kommer vi göra. Så som jag har gjort nu, att jag har hållit en parallell här på baksidan och så går jag in med verktyget tills jag ser att den trycker iväg den. Då vet jag att jag är mot kanten där bak. Så det jag nu behöver göra är att jag ska starta svarven, så ska jag just precis toucha på diametern. Och då vet jag vad jag är på för diameter med svarvverktyget. Jag vet hur långt härifrån jag är också. Och då kan jag göra rätt skär. Det går spår i toppsliden efter att man har gjort exakt ett sånt här misstag en gång i tiden. Och det tänker inte jag. Jag har ändå 10 mm kvar som jag måste inåt. Men det är inte så långt jag måste svarva, så jag får mata ut toppsliden. Vi får börja där istället. Så ska vi se om jag nu går hela vägen. Nu är det jättelugnt.
här blev bra. Så nu tar jag ut den här. För enligt mina beräkningar så borde det här vara ganska rätt. Det ser väldigt rätt ut. För jag beräknade att den här kanten här skulle i princip försvinna. Det blir jättebra. Jag provade mig fram igår med att göra några såna här kon nummer 1. Och den som blev bäst, det är den här som jag har märkt nummer 1 nu. Den passar jättebra mot stosen. Jag har mätt med skjutmått invändigt. Den är inte helt rund, men jag är ungefär 500 delar till 1/10 millimeter ifrån rätt mått. Om jag tar ett medeltal här i. Så den här den duger jättebra. Så den här la jag 2 mm plusmått på. Den här har jag lagt 0 mm. Den satte jag helt enligt pipmallen. Den blev för liten. Den här är 1 mm större än vad pipmallen säger. Den blev för stor också. Så det är den här som är 1/2 millimeter större på diametern. Så jag har tagit plåttjockleken, delat i 2 och lagt till på diametern. Då får jag rätt innermått. Så nu har jag nya mallar här. Och jag är glad att jag gjorde det här innan jag klippte ut allt ur plåt. Nu kör vi. Nu ska vi göra de här. Jag ska klippa ut allting. Sen börjar vi valsa och punkta ihop allting. Tror jag ska sluta filma det här nu för att det är så mörkt. Det är strömavbrott, typ nummer 7 eller 8 idag. Det kommer och går. Det åskar, haglar. Ja, det fan vet jag. Det är mörkt. Det blir dåligt att spela in ändå. Så jag kommer klippa färdigt det här och sen kan vi valsa det här. Så, nu har jag skurit ut alla de här bitarna. Och så har jag börjat att fila till dem. Den här kanten där och den kanten där ska ju svetsas ihop mot varandra, så de vill man ju ha att vara helt raka så att det inte blir några glipor. Så jag kollar om de är raka. Är de inte det, då får man fila till dem lite, och sättet jag gör det på är bara att jag har en stållinjal
lägger den mot och så kollar jag om man ser ljus igenom. Den här är lite hög här i hörnet. Så jag ska fila till den. Jag plattar till den först. Jag har inte rätt hammare för sånt här, så jag vill inte slå något hårt med den, för sträcker jag plåten så mycket. Kolla igen. Den är väldigt bra just nu. Den här sidan är väldigt dålig. Fixar man inte till det här, då är det stor risk att man blåser hål när man försöker svetsa den. Då får man börja om från början. Den är också väldigt bra nu. Och jag tänker inte hålla på och fila till så här för att bli av med alla grader, för att det är så pass tunn plåt, så gör jag så är det nästan som att man har fasat av den. Och då är det också lättare att göra hål, för att då blir den ju tunn precis i skarven. Det blir jättebra. Det är bara att punkta ihop den utan tillsats, bara bränna snabbt på några ställen, sen valsar man igen. Får man den att bli lite rundare förhoppningsvis. Kanske syns, men jag vet inte exakt vad jag sysslar med när jag håller på med plåtvals. Jag bara försöker. Jag provar mig fram tills det blir typ rätt. Och eftersom att det är så pass tunn plåt, så är det lätt att böja till det för hand, det allra sista. De möter jättefint här. Innan jag nu glömmer säga någonting, men jag tog ett nytt plåtark under då när det var strömavbrott, när jag inte har spelat in. Och jag tyckte att det var så tungt att klippa i det, och så mätte jag, men det var ju 1 millimeter den plåten. Så jag mätte de här, tydligen så har jag gjort de här i 0,7 mm plåt istället för 1 mm som jag tänkte. Så jag har lagt till 0,5 mm på diametern, och då passar det bra för 0,7 mm plåt, visar det sig. Jag trodde hela tiden att det var 1 mm, men jag måste väl ha mätt fel. Jag vet inte om jag har mätt på en grad eller om jag mätte på en annan plåt och sen tog jag fram den här. Jag vet inte, men i alla fall så har jag åkt och köpt lite mer 0,7 mm plåt. Så den blir i 0,7. Det går nog bra det också.
Det där skulle nog duga för att punkta ihop den. Så får jag göra en rund sen. Jag ska börja med de här lite lättare bitarna och svetsa. Så kommer man in i det lite mer, plus att jag kanske inte hinner bli lika irriterad som om jag börjar med de svårare bitarna. Och så går det inte bra. Och varför jag svetsar mot en aluminiumstång när jag har jordat i den. Jag kommer hålla biten mot den. Och det är väl för att det är värmeavledning. Så det gör det ytterligare lite lättare att svetsa ihop det här. Är planen. Så jag glömde starta gasen, det var bara det som fanns i slangen. Det är tur man inte har öronproppar i, då hade jag inte hört det där. Kolla just mot en lampa och det verkar vara väldigt bra passform på de här två bitarna. Så. Vad jag gör nu är att jag tar en hammare. Jag har ingen sån hammare man ska använda till plåt. Men jag tror faktiskt att det bara är en bra grej att man sträcker lite på plåten här. För jag ska hamra just i skarven. Så att bitarna i princip mosas in i varann. Det blir nog inte så mycket bättre passformen så här. Vad var det där? Ska ta och stålborsta det här. Det är nog så nära att bränna ett hål som man kunde vara där. Så. Får vi se om det går lika smidigt på övriga bitar. Den där blev jättebra. Pulsfunktionen är paj på min svets. Jag får väl improvisera. Det ser ut som de här videorna på när de håller på att punkta ihop allting på Facebook. Men jag ska gå en gång över det sen. Jag måste ju få fixat det här hålet bara. Jag tänkte ta lite 06ans MIG-tråd. Så. Gud vad lätt. Det blev ett ytterst litet hål där, men jag fick ihop den i alla fall.
Jättefin genombränning på alla bitar hittills. Det är lika fin svets invändigt som utvändigt. Det är inte kanske konstigt att man får genombränning på en 0,7 mm plåt. Det är mer konstigt att inte jag har bränt mer hål än vad jag har gjort. Så. Min plan här är bara att hamra lite punkta och försöka få ihop hela längden. Ser riktigt bra ut. Sen får man ju tänka på att typ inte sätta det rakt på ett träbord efter man har svetsat. Nu har jag en plåt. Så har jag bara kilat fast plåten mellan en träbit och en borr i pelarborren. Här börjar det ju inte brinna någonting i alla fall. Och för er som undrar så ser mina inställningar ut på, så här på svetsen. De här gör i princip ingenting på den här. Alltså jag kan vrida i princip hur jag vill. Och jag märker knappt ingen skillnad. Så att någonting är ju fel på den. Det står att jag är på 7 ampere. Men där är vi nu. Alltså. Spelar ingen roll hur jag vrider den. Nu hoppas jag att jag är på ungefär samma som jag var. Men jag var på... Den säger ibland vad jag är på. Jag var på 28 ampere. Sen vred jag ner just lite grann. Så jag ligger på ungefär 20-25 ampere. Och det är i princip bara svettströmmen som jag brukar justera på den här. Svettström eller AC/DC. Någon gång ska jag köpa en ordentlig svets. Men hittills har det dugt ganska bra. Och där avbryter vi för idag eftersom att det börjar bli ganska långt. Den här videon börjar bli ganska lång nu och det finns mycket kvar att redigera har jag sett. Så det blir en till video, en till del. Men jag har fått avbryta moppetrimningen nu på grund av den här fina Ferrarin jag har här. Jag bara skojar, det är en Peugeot. De tyckte den var för rostig på besiktningen. För vart de än slog så gick det hål. Vad fan! Nu när jag kapade bort gamla tröskeln och så ställde jag den mot väggen. Så de kanske hade rätt. Det är en bärande del men den kan inte ens hålla upp sig själv. De kommer få slå hur jävla hårt de vill för jag ska svetsa in 4 mm tjocka vinkeljärn hit in i alla fall. Lite fyrkantsrör och grejs i mojser. Allt möjligt järnskrot man hittar kan man svetsa fast lite i. Och så en ny sån här från Klockerholm. Kommer bli suverän.